Den 8 mars är det årsmöte för AIK och valberedningen har tagit fram två förslag på nya styrelseledamöter. Ett av dessa namn är Stefan Lundin och vi som är lite äldre vet ju mycket väl vem Stefan Lundin är. Men du kanske kan börja Stefan med att förklara, berätta vem du är och lite grann om din bakgrund inom fotbollen. Ja, tack för det, Rickard. Stefan Lundin heter jag som sagt och har varit tränare och sportchef och gudet allt i mängder av klubbar i Sverige. 7 stycken allsvenska klubbar och har även jobbat 10 år på svensk elitfotboll som sportchef och sportdirektör. Så att, det är väl lite därför jag har blivit erbjuden den här posten också, just på grund av min långa erfarenhet inom elitfotbollen. Bor numera i Göteborg ska jag säga också. Vi har tittat lite grann i rullorna och hittar ju då 1976 fanns det en spelare som heter Stefan Lundin också i AIK. Minns du något särskilt från det året? Ja, och väldigt långt hår. Bestämmer, ett fint år. Vi vann cupen och fantastiskt lag tycker jag. Bröderna Leback, som varje träning och varje gång man möttes var ett nöje bara att vara tillsammans med dem och deras liksom sätt att ständigt söka nya skämt i varje situation och lätta upp stämning på alla sätt och vis. Leffe Karlsson var med på den tiden också, som ju har varit kvar i AIK sedan dess och gjort ett fantastiskt jobb i klubben. Med flera. Du har väl lite kontakt fortfarande med Leffe Karlsson om jag har förstått rätt. Kanske inte minst i de 10 åren du jobbar på SEF, va? Ja, absolut. Leif har ju vår akademichef eller ansvarig för hela akademisatsningen skulle jag vilja säga. Eller har haft en stark roll i AIK kring det. Så att därigenom, för att bygga akademin var en av mina stora arbetsuppgifter. Att vara med och organisera och samordna mellan de olika akademierna i Sverige. Och Leif har bidragit starkt till det jobb som AIK har gjort med att få fram unga spelare som gör stor succé både i landslag och utomlands i klubbar. Vad är det din syn på AIK idag och dess arbete de senaste åren? Ja, jag tycker spännande med AIK tycker jag är att AIK alltid är på barrikaden, om man får uttrycka det så. Man vill ju alltid vara med och påverka. Omstridda och ständigt intressanta tycker jag. Och när jag blev erbjuden den här tjänsten så kände jag direkt att ja, det här är ju en väldigt spännande klubb att vara i. Och jag har god relation och alltid haft med ledare i AIK. Så att efter lite betänketid så tyckte jag det blev bättre för varje minut som jag tänkte på det här uppdraget då. Jättebra. Och vad är det framförallt då kanske som din kompetens tror du kan komma till nytta i AIKs styrelsearbete? Ja, det är väl med någon självklarhet min erfarenhet då inom elitfotbollen och de, ska vi säga, mekanismer och hur struktur, hur det fungerar och främst naturligtvis av alla åren som tränare, men där bedömer jag att AIK är väldigt starka och över lång tid varit duktiga på just på ledarfrågorna. Alltså det finns ju mängder av tränare som profilerar sig som har blivit skolade i AIK. Det gäller även spelare. Så där, och det finns också en stark hög kompetens kring just akademin, få fram spelare i arbetet. Men jag har haft en förmån och haft en ganska bred bild och kunnat uppdatera mig väldigt mycket kring hur både internationellt och nationellt hur klubbar organiseras och vad som är bra och vad som är mindre bra. Och det hoppas jag kunna bidra till det. För ofta kan det ju vara så att en styrelse inte alltid innehåller, som kanske förr i tiden, så var det ofta så att man var från sin egen klubb och så när man slutade spela så fick man vara tränare och sen när man inte dök som tränare fick man vara i styrelse. Men idag så kanske det är mer att man blir värvad in i en styrelse och inte har den sportsliga bakgrunden utan man är där som beslutsfattare. Och då är det ju viktigt att man får bra underlag för beslut. Och där ser jag min roll som en brygga mellan då den ytterst kompetenta ledningen till den styrelse som behöver uppdateras i sportsliga frågor. Där ser jag en naturlig roll i det. Utan att därmed, och man ska väl akta sig och säga det ska jag göra i en styrelse. Men det är väl på de grunderna som jag blivit kontaktad.
Det låter bra det. Då ser vi verkligen fram emot årsmötet den 8 mars och så får vi hoppas då, Stefan, för AIKs skull och kanske för din också, att det blir så att du blir vald in i AIKs styrelse. Är det någonting som du skulle se fram emot mycket? Ja, verkligen. Om jag nu mot all förmodan skulle bli vald, man får väl ödmjuk ton där, men om jag nu skulle bli vald så ser jag ser verkligen fram emot det. Det ska bli ytterst spännande i en ytterst spännande klubb. Mm. Och en spännande tid som vi lever i där det finns mycket att ta tag i verkligen inom fotbollen och runt fotbollen. Och det är ju så viktigt också, en klubb som AIK som når så mycket folk. Intressant. Vad tycker du om själva rörelsen AIK och att den finns på så många platser runt om i, inte bara i Solna utan runt om i Sverige? Det är ju en utmaning att jobba i AIK. Någonting händer varje dag. Jag känner igen det från min tid i IFK Göteborg också. Det är någonting händer hela tiden i våra största klubbar. Som i alla andra större klubbar så det är ju en väldigt levande verksamhet. Matcherna, supporterna gör ju att det är en ständigt känslor som svallar fram och tillbaka i olika sammanhang. Och det är klart att det gäller ju också för en styrelse att se inte bara nästa match. Som kanske ibland tränare måste göra för att nu måste vinna den här matchen som kommer. Men för en styrelse gäller ju att se längre fram än så. Se nästa år, om 5 år. Och där hoppas jag kan bidra i den diskussionen och komma med konstruktiva förslag i samband med det. Och framförallt kanske presentera de frågor som dyker upp från den sportsliga ledningen. Det låter bra, Stefan. Då tackar jag för de här minuterna med dig och så hoppas vi att de som ser detta tycker om vad de ser och väljer dig till AIKs styrelse. Ja, tack för det. Tack så mycket. Vi ses snart igen. Ja, det gör vi. Ha det bra.